1242. Bryt ut negativ 2 ur parentesen och förenkla istället. Så har vi A. Jag vill ha röd. Det är lättare att se. Så har vi 4 subtraherat med 2x. Och sen vi har x subtraherat med 2. Så har vi negativ 2. Ser en. Så har vi x nu då. Eller positiv x. Subtraherat med 2. Så har vi x subtraherat med 2. Grupperar jag. Så har jag den och den är lika med 1. Så har jag bara negativ 2. Vi tittar på b. Ser vi 4 subtraherat med 2x kvadrat dividerat med x subtraherat med 2. Så har vi 4 subtraherat med 2x parentes och sen 4 subtraherat med 2x i parentes dividerat med x subtraherat med 2. Om vi tar en av dem, vi bryter ut negativ 2. Så den här blir x subtraherat med 2. Negativ 2 multiplicerar med x är negativ 2x. Negativ 2 multiplicerar med negativ 2 är 4. Positiv 4. Och sen vi har fortfarande 4 subtraherat med 2x. Dividerat med x subtraherat med 2. Så den här blir 1. Så har vi negativ 2 multiplicerar med 4 subtraherat med 2x. Eller jag vet inte om i er bok har de skrivit så här 4x minus 8. Nej, det gör de inte. Istället de gör det ännu mer än den här som jag har skrivit här. De har tagit gemensam faktor som är 4. Den 4 där och 4. Så har vi x subtraherat med 2. Så, det gör det då. Så vi tittar på C. Vad säger C? Vi har 4. Är det upphöjt till 3 nu? 4 subtraherat med 2x. Upphöjt till 3. Dividerat med x subtraherat med 2. Så har vi, jag gör direkt den här första som vi har gjort där. Så har vi 2. Negativ 2. Multiplicera med. Jag gör inte så. Kanske ni blir förvirrad. Har vi 4 subtraherat med 2x. Och sen 4 subtraherat med 2x. Upphöjt till 2 säger jag, därför det var den som, det här bara som är intressant för oss just nu. Så har vi x subtraherat med 2. Då har vi negativ 2. Så har vi x subtraherat med 2 som vi har gjort där. Negativ som vi har gjort här. Och sen vi har 4 subtraherat med 2x i parentes i kvadrat, därför att den finns där. Så har vi x subtraherat med 2. Jag grupperar den så att jag kan dividera dem. Så har jag negativ 2 multiplicerat med 4 subtraherat med 2x i kvadrat. Jag vet inte om jag är en bok. Vad säger en bok? Är en bok? Om de har gått vidare. Nej, de har inte gått vidare. Jo, de har gått vidare. Hur fick de den 8? Negativ 8. Så här gör de. Negativ 2. Multiplicera med 2. 4. Så det är 2x. Och sen det 4. Så det är med 2x. De gör det så här. Negativ 2. Multiplicerad med den här. Gör vi exakt samma. Vi har negativ 2. Multiplicera med. Jag gör så kanske. X minus 2. Vi gör om samma process som vi har gjort här. Och den andra. Vi har negativ 2. Den här nu då. Sista. Multiplicerar med x subtraherat med 2. Om jag räknar alla negativ 2 så har jag negativ 8. Och sen har jag
x subtraherar med 2 i kvadrat. Och det finns det naturligtvis. Ska jag titta på det. Så. Ska jag titta på det. Vad säger det? Och det är upphöjt till 6 nu. Så har vi 4. Subtraherar 2x. Upphöjt till 6. Dividerat med 4. Är x subtraherar med 2. Vi börjar med den första först. Så har vi 4. Subtraherar med. Nej, negativ 2 först. Låt. Jag blev förvirrad. Jag tänker nu direkt. Jag har inte löst den här innan, så. Negativ. Jo. Av 4 då. 4 minus 2x. Och den som är intressant för oss är det bara den första. Just nu. 4 minus 2x. Upphöjt till 5 blev det. Dividerat med x subtraherar med 2. Så har vi negativ 2 där. Vi har x subtraherar med 2. Och sen vi har 4 subtraherar med 2x. Upphöjt till 5. Dividerat med x subtraherar med 5. Är 2. Den här blir 1, så har jag negativ 2, subtraherar med 4, jag multiplicerar med, förlåt, 2x upphöjt till 5, i parentes upphöjt till 5. Som ni ser nu, den här använder jag exakt samma som jag har använt här, men det är lite kanske lättare på det sättet att jag skriver bara så här. Jag har 5 stycken sådana, så jag har negativ 2 upphöjt till 5. Så är det. Här ser ni här. Jag har negativ 2, men jag har 2 till. Negativ 2 upphöjt till 2 var det. Här är det negativ 2 upphöjt till 5. Och sen har jag x minus 2 upphöjt till 5. Därför jag har upphöjt till 2 här. När jag hade upphöjt till 2. Då så. Då har jag, kanske jag kan sätta bort den. När man är klart med den så har jag ska bara räkna. Ska bara räkna den här. Negativ 2 upphöjt till 5. 2 upphöjt till 5 blir 5. 2, 4, 8, 16, 32. Det här är 32 och det blir 64. Och 6 negativa blir det positiv. 64. Sen har vi x och 3 med 2 upphöjt till 5. Säger facit. Hoppas att det är rätt. För det är 2. X minus 2 upphöjt till 5 och det är 64.